Ja, vi har precis raggat upp Lussan här nu på dressyruppvärmningsbanan. Lussan, vad gör du här på Falsterbo? Jag är här som tränare faktiskt och har rätt många ekipage som jag hjälper. Vilka då? Här i Young Rider-tävlingen så hjälper jag Ida Kristoffersson och Sara Enqvist. Och sen i Grand Prix-tävlingen så har jag Tinne med två hästar och Ia med Galliano och Annette Christensen med Normandie. Så det har mycket att göra med andra ord? Ja, fullt upp. Hur känns det att inte rida här själv? Känns lite konstigt, men det är nästan lika roligt att vara här med bra elever också.